Ismail Svensson till Sverrisson. Nej, det var Sverrisson till Svensson. Tja och välkomna tillbaka till kanalen och Friska Viljor FC i Division 2 Norra. Ja, vi är manager fortfarande. Vi har inte blivit sparkade och vi har inte lämnat. För en gångs skull. Vi har kört igenom hela försäsongen i Sverige och fy fan vilken tid det tog. Vi har i stort sett gjort om hela laget och jag ser riktigt mycket fram emot den här säsongen. Som ni ser framför er så försäsongen har gått som planerat, eller som vi hoppades på. Vi har haft några riktigt, riktigt stabila resultat och jag är svintaggad på säsongen. En gemensam nämnare med de flesta matcherna och det är Sölvi Sverrisson som har inhandlad islänning som jag kommer visa senare. Men försäsongen har gått svinbra. Vi har inte förlorat en enda match. Vi har spelat oavgjort mot Östersund. Vi har spelat oavgjort mot Elfsborg. Och resten har vi i stort sett vunnit. Team TG, FF som låter som ett e-sportslag, har vi spelat oavgjort mot. Men sammanfattningsvis har vi varit otroligt bra, vilket känns kul. Och jag tror att den här säsongen kan bli bra. Laget ser ut på följande. Jag kommer gå igenom spelare. För nu är det dags att lära känna laget på riktigt. Förra säsongen, många spelare har blivit ersatta. Men det här är laget. Målvakt Melker Uppenberg. Kanske bästa målvakten i ligan. Definitivt för bra för vår klubb egentligen. 20 år, lång, stabil. Och jag tror att han var med i Aftonbladet på bästa talangerna i Division 2 i Sverige. Så ja, kul att ha honom i laget. Högerback värvade vi in denna säsongen Emil Eriksson. Rent, eller ärligt sagt, bara en stabil högerback som förhoppningsvis kommer vara hyfsad för oss. Mittback Ian Brusevic, 19 år, som vi värvade in från Djurgården gratis. En väldigt stabil mittback med stor potential. Och han kommer spela bredvid Reed Stein, amerikanen som vi förlängde kontraktet med. Reed Stein är avstängd den här matchen. Så bredvid honom kommer en ny spelare också spela, Åke Thornberg, 21 år. En 21-åring som heter Åke känns ganska ovanligt. Så det är lite som en rare Pokémon. Kommer från Sandviks IK gratis, som alla andra spelare. Ja, också en ung, stabil spelare som förhoppningsvis kommer kunna prestera när vi behöver honom. På vänsterbacken, spelare från förra säsongen, Anton Granat. Han är konstig spelare. Dålig markering, dålig passningar, men han kan slå ett inlägg och han kan tacklas. Nej, men han är bra för den här nivån. Ganska offensiv, kul spelare. Högerytten kommer vara Mustafa Ali Ismail, 19-åringen från Djurgården också. En bra spelare med finess, någorlunda pace, kan utmana på kanten, kommer spela höger mitt i vårt lag. Till mittmittarna så är det oförändrat från förra säsongen. Det är Linus Nordin, 21-åringen, som fortsätter att spela inne mitt tillsammans med Isak Sedin. Rimmar väldigt bra med varandra och de är bra båda två. Isak Sedin, den bättre av de två, 22 år. Tror han har varit här hela sin karriär? Ja. Kommer från ungdomsakademin. Fin spelare. Och sedan ett lån från Elfsborg som är vår samarbetsklubb. Kevin Limatainen, som jag gissar har finska påbrå. Inte enligt denna informationen, men ett väldigt finskklingande namn. Väldigt bra spelare och kul att få in honom på lån. Vi ska ju bara vara här några säsonger troligtvis, så att få in ett lån, inga problem. Striker-duon då? Då är vi hos Sölvi Sverrisson. Strikern som vi har fått in från Island. Och han ser otroligt jävla bra ut för den här nivån. Bra avslut, bollmottagning, huvudspel, beslut, förutseende, hyfsad acceleration. Han ser bra ut och han har varit otroligt bra under försäsongen. Och gjort mål mot Östersund och i stort sett varenda lag som han har spelat mot. Tillsammans med honom kommer även en till ny spelare att spela. Det är Jesper Lindgren Jusenius. Vi har ganska många strikers, till exempel Albin Svensson som var med förra säsongen. Emil Westman som vi har varit in från för denna säsongen. Men jag väljer att spela Jusenius från start då han har 14 i avslut och 13 i acceleration, basically. Och han har varit ganska bra i slutet av första säsongen. Och det är laget. Ni kommer få lära känna de andra spelarna med tiden. Vilka som spelar och inte. Men det känns onödigt att presentera massor med spelare som kanske inte ens kommer spela för oss. Men med det så kör vi rakt in i första matchen. Kör in.
Men det är dags för första matchen. Och inga konstigheter. Taktikmässigt så är det samma sak som förra säsongen. Långa bollar på istället för Cedergren eller vad han hette. Han är inte med oss längre så jag bryr mig inte. Men nu är det långa bollar på Sölvi Sverrisson. Och jag tror att vi kan nog alla stå bakom att uppskatta en islänning i Sveriges fjärde division. Men Ekman har bollen, vi vinner den. Limatainen, granat. Nordin, Svensson till Jusenius. Nära. Alltså jag har ju en känsla av att vi kommer dominera denna ligan. Vi är tippade att komma tvåa i ligan. Så att det är positivt också. Granat, Limatainen och Jusenius nära. Men vi ser bra ut. Vi ser bra ut. Kul lag faktiskt. Nära mål för... Vilka är det vi möter? Skellefteå, såklart. Såklart vi möter Skellefteå. Nordin till Jusenius. Vi har haft bra lägen. Skulle nog leda faktiskt. Sverige som den är också. Ja, det är halvtid, vi har dominerat. Och det känns som att om vi bara fortsätter så här så kommer vi ta ledningsmålet. Eller göra ledningsmålet. Men vi måste sätta bollen. Men vi har spelat bra. Jag tror att Skellefteå är tippad att komma högt upp. Kan vara laget som kommer ner från division 1 faktiskt. Händer inte mycket just nu. Ska jag göra lite byten tror jag. Jusenius har inte gjort det. Så in med Albin Svensson. Och byt position med Sölvi Sverrisson. Ta ut Linus Nordin. Och sätt in Andreas Hedman. Hedman är faktiskt en ganska trevlig spelare. Jag tror vi fick honom från IFK Kalix. Där Kalix-rommen kom ifrån. Fun fact. Eller fun fact, det vet väl alla. Det heter det i namnet. Kalix-rom. Men Andreas Hedman, 23 år. Jag tror att han kan fightas om den där platsen. Men det händer fan inte mycket alltså. Jag väljer att uppmuntra grabbarna. Kul med första matchen om det slutar 0-0. Vi får... Eriksson. Ismail Hedman. Eriksson. Limatainen. Limatainen. Hedman. Sedin. Ismail Svensson till Sverrisson. Nej, det var Sverrisson till Svensson. Albin Svensson kom in från bänken, sätter ettan. Och det kommer vara en bra fight om strikerpositionen bredvid Sverrisson. Svensson, fint mål. 1-0, kanonpåren resultat. Nej, nära. Han verkar trycka på nu lite, Skellefteå. Kan vi vinna den möjligtvis? Bra, Eriksson. Svensson! Bra spel, han har gjort ett riktigt bra inom. Ja, 1-0 i premiären. Fint är det. Och jag tror när vi kommer igång också så kommer vi ha lätt denna säsongen. Och förhoppningsvis går vi upp i division 1. Och antingen stannar vi då med friska viljor eller så går vi vidare till ett nytt lag. Om vi kan byta upp oss. Men med det sagt så är det första avsnittet på den nya säsongen. Jag hoppas ni har tyckt om det, hoppas ni är taggade på den här säsongen. Jag kommer inte göra jättemånga uppdateringar under säsongen utan kanske 3-4 per säsong för att serien ska gå framåt och vi verkligen ska få en utveckling och inte fastna för mycket i varje säsong för att det kommer vara så många säsonger. Jag ska se bara, Skellefteå, vad tippades de att komma? Hoppas inte sist. De tippades att komma 8, så ja, det var ju inte världens bästa resultat kanske. Nästa match kanske blir mot se något lag som tippades att komma högt. Ja, vi är ju tippade att vinna nu helt plötsligt. Men när möter vi Hudiksvall, det är lite för tidigt. Nej, men vi kommer tillbaka någonstans mot Bollnä. Ja, kanske Hudiksvall, match nummer 2 känns som en rimlig match. Så det kanske bara blir 3 matcher denna säsongen. Det är ganska kort i Sverige. Men tack för att ni har tittat. Ha det bra och gilla, kommentera gärna och prenumerera. Och om ni tycker om vad jag gör. Jag tycker om vad jag gör i alla fall så att hoppas att det sprider sig. Ha det bra. Thank you.